kan du berätta vad det är som har hänt här? Ja, det är ju ett fartyg då som har gått på grund här i älven. Och jag vet inte omständigheterna runt det. Vi håller på och bevakar från Lilla Edets räddningstjänst sida. Räddningstjänsten Trollhättan, NERF, är dragna på larmet på detta. Och är på plats och kollar. Vet man hur många som var ombord på fartyget? Har inte uppgifter på det, nej. Men inga personskador? Det är inte troligt att det är, men jag kan inte bekräfta det. Hur är det med läckage? Ja, det är ju det man håller på att kolla på nu då. Och vi kollar ju även också ha beredskap då med länser om det skulle behövas. Ja. Så det finns ju länser i Lilla Edet. Ja. Och på väg också då.